1966 invigdes Frölunda torg. En supermodern skapelse som slog folk med häpnad. Skulle det gå att nå dit igen? Tanken mynnade ut i en miljardsatsning. Målet var givet. Att gå från det bekväma köpcentret till den bästa shoppingupplevelsen. 115 butiker blev 200. 55 000 kvadratmeter uthyrbar yta växte till 75 000. Butiksytorna ökade med 20 000 kvadratmeter till 56 000. Arkitekturen utgick från det ursprungliga designspråket. Gammalt och nytt knöts ihop. Idag erbjuder vi en unik mix av alla de stora ledande kedjorna, internationella koncept som tidigare inte funnits i Göteborg och lokala aktörer och varumärkesbutiker som du vanligtvis bara hittar i city. Nya Frölunda torg gör också magen glad. Här finns en stor livsmedelsbutik, salutorg och restauranger och kaféer för alla smaker. I satsningen ingick även mängder av nya parkeringsplatser och ett tydligt fokus på miljön. För att skapa nyfikenhet kring nya Frölunda torg tog vi ett nytt grepp på marknadsföringen och gick från mycket aktiviteter på plats till att investera i media. Samtidigt som vi byggde ut pågick ett stort stadsdelsprojekt. För Frölunda torg är mer än ett köpcenter. Det är även ett nav för kollektivtrafiken och ett levande stadsdelscentrum. 2011 omsatte nya Frölunda torg 2,3 miljarder och hade över 11,1 miljoner besökare. Jämför man med innan utbyggnaden har omsättningen ökat med 50% och antalet besökare är nu 1 miljon fler. Ägarna, Diligentia och hyresgästerna är mycket nöjda.